att man lägger ner öppna förskolorna som en jätteviktig verksamhet. Och tyvärr är det så att många föräldrar vet inte om att öppna förskolorna finns. Man känner till vissa i stan. Men det är ju faktiskt några stycken. Hur många är ni? Nu har jag inte siffran precis i huvudet. Men vi är väl 8-10 stycken i alla fall i stan. Och alla är ju hjärtligt välkomna. Men du vill vara försiktig. Det kan jag hjälpa. Och du vill lika det här till händer oj. Någonting hela tiden. Ja. Det är ju det som är kul. Precis. Vet du vad? Stänger vi av den först. Så. Jag vet inte vad Axel. Man kan inte, när man stoppar ner den där i så ska man inte trycka. Då får man hålla den så. Och sen när man har doppat den, då kan man trycka. Så, och nu trycker du. Prova. Bra! Nu, titta! Då kom ju alla bubblorna. Det verkar bra. Ja, bra det gick! Det kunde inte vara några läskiga, det sa han ju!